soup. Kommer inte ihåg. Ingen hjälm. Jag tror det är längre bort. Det är lite längre bort. Jävla skillnad det är. Eller hur? What the fuck? Jag har en Homer Simpson t-shirt där. Ja, just det. Stå eat me på den och en donut. Christmas in September. Det lät som det. Eller? Jag kommer inte ihåg. Jag tror jag har gått förbi. Nej, där har vi kanske inte.